busenkelt recept som har blivit en stor vardagsfavorit. Fisk kan vara en utmaning för många barn, men det handlar många gånger om att vänja sig och att inte ge upp. Kanske är det lättare sagt än gjort. Men prova med detta recept som sköter sig själv i ugnen medan man kan göra några goda tillbehör. Kanske det där lilla extra som gör grönsakerna lite mer inbjudande. Dessutom så går det rysligt fort. I princip så kan man ta vilken fisk som helst. Torsk, sej, spätta, lax eller sill. Men det ska vara filéer. Och vi tycker att torsk passar väldigt bra till det här receptet. Man kan använda frysta filéer som man kan snabbtina om man har glömt dem i frysen på morgonen. Eller så har man tur och får tag på fin färsk fisk som ibland säljs till mycket bra pris. I det här receptet så har jag kapris som ger en härlig sälta och lite gott tryck i kryddningen. Kapris kan vara en svårtillgänglig smak. Så antingen struntar man i den eller så kan man ha på lite grann, kanske på halva formen bara. Så kan man ju se om man vill smaka. Till det här receptet så behöver vi 600-800 gram fiskfilé, en halv citron, 2 matskedar sojasås, en röd eller gul lök, finhackad, 1-2 vitlöksklyftor, finhackade, 1-2 tomater som vi hackar och 1-2 matskedar kapris, 1 deciliter crème fraîche, salt och peppar och 1 matsked olja till formen. Värm ugnen till 200 grader, smörj en ugnsform med olja. Skär fisken i mindre portionsbitar och fördela i ett lager i formen. Pressa citron på fisken och skvätt lite med sojasåsen. Salta och peppra. Fördela tomater, lök, vitlök och kapris över fisken och avsluta med en liten klick crème fraîche på varje portionsbit. Sätt in formen i ugnen. Torsk behöver cirka 20 minuter, men det beror på tjocklek. Och när det börjar lukta god fisk så brukar det vara färdigt. Till det här så kan man servera lättstekt spenat, stekta zucchinislantar, lite stekta gröna bönor, linser, kokt potatis, fullkornsris eller prova blomkålsris. Kanske med en liten avokadosås till.